skulle kunna hålla en hel kurs om det. Det finns mycket att ta upp och mycket att fördjupa sig i vad det gäller olika saker. Och det finns väl nästan hela utbildningsprogram som bara jobbar med typ av nätverkssäkerhet och säkerhet överhuvudtaget vad det gäller på olika fronter. Men vi ska i alla fall på den här föreläsningen titta lite på det då som vi kallar webbsäkerhet och framförallt hur vi ska tänka när vi utvecklar applikationer på ett säkert sätt för att undvika att vi har säkerhetshål. Titta lite på olika delar kring det. Jag ska också säga att i den här föreläsningen så kommer jag ta upp vissa delar och i alla fall förklara koncepten och så. Sen så har vi ju en peer instruction på torsdag där vi kanske kommer titta ytterligare och som kommer handla mycket om de här delarna och vi kommer ställa lite frågor kring saker och ting där man kanske också fördjupar med lite ytterligare föreläsningsslides till eller någonting sånt där. Så vi kan se den här veckan och den här delen nästan som två delar då med peer instruction-delen också som vi kommer utveckla lite i. Men om vi ska titta på vad jag tänkte ta upp i den här föreläsningen. Så lite allmänt om webbsäkerhet, historiskt sett, var man egentligen, hur vi ska definiera webbsäkerhet och sådana saker. Jag ska nämna någonting som kallas OWASP, eller hur det nu ska uttalas, OWASP eller hur man nu vill uttala det, som är en organisation som jobbar kring säkerhet. Ni kommer få som resurs till den här föreläsningen ett litet kompendie där de pekar på vissa saker. Vi ska titta på några vanliga vad man kallar attackförsök eller attackvektorer, vanliga attacker som man egentligen gör mot webbapplikationer som vi behöver känna till, både vad det är, hur det fungerar och hur vi skyddar oss emot det. Så jag har valt ut några av de här attackerna som egentligen OWASP diskuterar kring. Och vi koncentrerar oss på dem, vilket de vanligaste attackerna. Vi ska prata om någonting. Authentication och authorization. Alltså egentligen så handlar det om hur vi hanterar användare. Authorization handlar egentligen om att vi har olika resurser på vår webbsida och vi ska tillåta vissa personer att komma åt vissa resurser. Medan authentication eller autentisering då på svenska handlar om att vår webbapplikation kan tillåta att vi gör någon slags inloggning och hur vi hanterar olika saker kring användare. Som vi egentligen då skulle kunna kalla någon typ av användarhantering och hur vi ska tänka när vi utvecklar kring det. Där kommer vi också gå in och prata en del om just lösenord som är en ganska vanlig, eller ja, en viktig del när man jobbar med användare. Det ger oss massa ansvar hur vi hanterar lösenord och sådana saker och hur gör vi det på ett bra och vettigt sätt i vår webbapplikation. Kommer också gå in lite på HTTPS. Och prata lite mer grundläggande kring vad det är och vad det egentligen innebär och hur vi funderar kring det som webbapplikationsutvecklare. Men om vi går tillbaka och funderar på tidigare i föreläsningarna så har jag ju pratat om historien kring hur webben utvecklades, det här med Tim Berners-Lee och CERN och hur man tänkte egentligen, vi jobbade med statiska dokument och egentligen handlade om ett öppet system för att utbyta information med hjälp av hyperlänkar. Och på den tiden när man funderade på webben och webben som applikationssystem så var ju allt, ja, man tänkte ju inte en tanke på liksom säkerhet. Vadå menade man skulle ju ha? Det handlade ju om att ha öppna system och kunna komma åt. Så allt var ju i en färgglad värld där alla var snälla och ingen ville egentligen göra någonting ont. Va? Som själva grundtanken i säkerhet och sådana saker kanske man inte då funderade på i de första versionerna. Men sättet som webben har utvecklats och sättet som vi använder det idag så har ju det inneburit att det egentligen, ja, det inkluderar ju oerhört många olika delar i vårt liv. Sättet vi handlar, vi använder e-handelsaffärer som går via webben, det är webbapplikationer vi använder och där vill vi ju gärna att det ska finnas något slags säkerhetstänk, va? Eftersom det handlar om pengar. Bankerna
har sina webbapplikationer och där krävs ju en ganska stor säkerhet om vi ska göra massa transaktioner via en webbapplikation. Konversationer, information, känslig information överhuvudtaget och sådana saker. Alla våra delar i vårt vardagliga liv har man ju egentligen lyft ut och kanske sköter via webben, vilket naturligtvis då ställer oerhörda krav på säkerheten även enligt webb. Och det där har vi ju då kanske lyft oftast från typer av desktop-applikationer där man har haft ett tänk kring säkerhet där liksom användaren har gjort sina saker på sin lokala dator utan att egentligen varit uppkopplad mot något nätverk och man gör inga request med data och sådana saker. Och den här typen av applikationerna har man då försökt lyfta in i ett webbkontext, vilket naturligtvis har inneburit massa saker. Man får ett helt annat säkerhetstänk kring hur man hanterar saker och ting. Vi har massor med användare som använder en webbapplikation. Vi har känslig data som överförs över ett osäkert, i grunden osäkert nätverk. Och vi har massa användare som har en elak avsikt när man använder applikationerna, vilket man behöver tänka på då. Och tittar vi på framtiden så kommer väl inte webben bli mindre inblandad i olika typer av applikationer eller olika typer av apparater, devices som använder. Så vi behöver fortsätta tänka på det här. Vi hamnar i andra kontexter. Vi har olika enheter som börjar koppla upp sig och använda de webbapplikationerna som vi tidigt bara har kört som vanliga webbapplikationer på webbservrar. Och vi kanske behöver utveckla vårt säkerhetstänk i de sammanhangen. Som samhälle så lägger vi ut, eller vi använder webbapplikationer mer och mer för rent samhällskritiska tjänster så att säga. Alltså tjänster som är viktiga för att samhället ska fungera överhuvudtaget. Och där behöver man ju också då ha hela tänket kring att det får ju liksom inte haverera de här systemen på något sätt i en krissituation eller någonting sånt. Så från och gott från en ganska desktop-beroende värld, använt applikationer där, så har vi ju hamnat mycket kring webbapplikationer som helt enkelt ställer helt andra krav på vårt säkerhetstänk, på sättet vi funderar när vi skriver applikationer. Samtidigt så har man naturligtvis, webbservern är en central del i sådana här saker och blir en central del i det, om vi kallar det interna nätverket i en organisation. Webbservern öppnar upp en port som folk kan ansluta till utan att vi kanske egentligen vet vilka det är, vilket gör att det är en, vad vi då kallar en attackyta som folk kan angripa för att kanske komma längre in i de nätverkssystem vi har som vi vill skydda, där vi kanske har data som vi egentligen inte tänkte skulle vara tillgänglig på något form av nätverk, utan mer som ett internt nätverk inom organisationen. Men det visar sig att webbservern, eller webbapplikationerna vi skriver som körs på webbservern, är den svagaste länken och blir så, på så sätt vägar in i djupare i våra backend-system. Jobbar vi med webbapplikationer så har vi ju också en liten annan sak att tänka på om man jämför med desktop, är ju våra tjänster måste vara tillgängliga. Har vi en e-handel så är det inte jättebra om den var tionde minut tar 4 minuter att ladda en sida och sådana saker. Då förlorar vi ju naturligtvis pengar och kunder och vi måste se till att vi har något slags skydd mot, eller att vi tänker på när vi skriver våra webbapplikationer, att folk inte kan utnyttja säkerhetshål för att sätta igång processer som tar lång tid. Vi har ju varit inne lite på det med Node-arkitekturen då, att man på olika sätt skulle kunna hitta på saker som egentligen blockerar main-tråden, och det är ju inte speciellt bra i en tjänst eller en applikation där vi liksom förlorar pengar så länge den är nere. Ofta så brukar man kalla det där, det har man ju hört talas om, och även de största, populäraste tjänsterna kan ju få lite downtime ibland när det gör så kallade DOS-attacker eller DDoS-attacker, som då står för denial of service, där det egentligen handlar om att man gör massa uppkopplingar mot en och samma server för att hålla den sysselsatt så att den inte kan ta emot
de vanliga requesten som egentligen folk begär då, om man försöker sänka systemet på det sättet. Det är en DOS-attack och en DDoS är en distribuerad sådan då, att man har man kör den här attacken från massor med olika datorer som man kanske har hackat sig in på eller gjort någonting sånt. Och det där kanske är svårt att skydda i vår webbapplikation, just sådana attacker, utan där kanske man får lägga sig själva hanteringen av anrop innan de kommer in till webbapplikationen. Men man skulle ju kunna hitta kryphål i sättet vi skriver applikationer för att göra någonting som tar väldigt lång tid eller någonting sånt där. Så har man säkerhetshål i sin webbapplikation så skulle ju det kunna vara någonting man utnyttjar också. Vilket i slutändan gör att man som business förlorar pengar i de fallen då. Sen så måste vi också tänka på att vi är inte bara ansvarig för egentligen koden som vi kör på webbservern, utan egentligen så renderar vi ju ut någon applikation där det förmodligen körs som exekveras på klienten, vilket gör att det är ytterligare en attackvektor där man kan komma åt. Och som vi ska se i vissa attacker så handlar det mycket om att få kod att exekveras ute på klienten i vissa fall och få saker och ting att hända där. Och det är ju vårt ansvar som webbutvecklare för webbservern att se till att sådana typer av attacker inte kan uppstå. Så vi får tänka i lite flera steg, vilket är lite annorlunda om man då jämför med viss typ av klassisk säkerhet på vanlig desktop-applikation. Att vi behöver tänka på det här med hur webben fungerar och hur webbapplikationer tar emot data och hanterar den och sådana saker. Och faktum är väl att just när man börjar snoka runt lite vad folk skriver om webbsäkerhet så skrivs det oftast att det där är någonting som man egentligen borde vara livrädd för att det finns oerhört mycket säkerhetshål och mycket dåliga webbapplikationer som har de här säkerhetshålen, och det finns, man skulle kunna göra ganska mycket av det, och att egentligen ibland så brukar såna här skägg eller förstår sig på anklaga webbutvecklare för att det var riktiga utvecklare som inte förstår säkerhet och har implementerat klassiska säkerhetshål i webbapplikationer. Och det där kan väl man i viss fall, börjar man snoka runt och leta artiklar så hittar man ju mycket. Det skrivs om när databaslösenord har läckt ut i olika webbtjänster, vilket gör att helt plötsligt så har man lösenord till 10 000 användare i något system som förmodligen kommer kunna användas i andra system och sådana saker. Så det är ju en oerhört viktig del att få till sig. Det handlar inte bara om att skriva kod och skriva webbapplikationer, utan även att egentligen förstå det som vi hoppas kunna förmedla i den här veckan. Hur vi ska tänka som webbutvecklare för att undvika det här. Men i många fall det händer ju ändå att vi upptäcker webbapplikationer som har säkerhetshål. Och tittar man på lite vad man säger, vad vi skulle kunna kalla riskfaktorer, så är det, kan det väl ibland finnas en outvecklad awareness, nu kommer jag inte på det svenska ordet, men att man, många som jobbar inom eller som bygger webbapplikationer, det skulle ju kunna vara, man brukar kalla det liksom chefens son har byggt den här webbapplikationen, och att man där inte har någon uppmärksamhet för vad man egentligen ska tänka på, utan man har följt någon tutorial någonstans där säkerheten har inte riktigt diskuterats, utan man har klistrat in lite kod och kört det där. Och det kan väl ibland också, när man pratar webbapplikationer, ibland kan det vara väldigt lätt att bygga. Det finns olika typer av ramverk som hjälper oss oerhört mycket, eller olika typer av system som kan hjälpa att bygga en ganska enkel webbapplikation utan att egentligen förstå sig på säkerhetsdelen överhuvudtaget. Det där kan väl både hjälpa och stjälpa. Tittar man på webbramverk, så använder man ett vettigt webbramverk, så finns det ju någon security by default
del där som man som liksom hjälper oss så vi inte glömmer vissa delar att implementera på ett vettigt sätt. Samtidigt så kan det ju vara som så att vi sitter på en firma och har 30-40 applikationer igång och använder det här ramverket A. Och helt plötsligt så hittar man ett säkerhetshål i det där som vi måste täppa till i alla de här 30-40 applikationerna. Och vi har gjort kanske någon speciallösning så vi hinner inte riktigt få ihop det i alla applikationer, vilket gör och vi glömmer kanske i någon och uppdaterar inte ramverket riktigt, vilket gör att vissa av applikationerna fortfarande har säkerhetshål. Och använder man ramverk så är de populära, så är det ju naturligtvis intressant för folk att försöka hitta svagheter i dem. Och på så sätt få många applikationer att kunna attackera och kunna nu göra vad man vill. Sen är det ju lätt att stirra sig blind på funktionalitet. Du har en kund som begär någonting, du har en tidspress, vi ska tjäna pengar när vi bygger applikationerna och funktionaliteten ser ut att fungera utan att man egentligen har haft inne någon typ av expertis som har tittat på säkerheten, tittat på de olika alla olika moduler vi använder hit och dit, om det finns säkerhetshål i dem och hur vi hanterar saker och ting i vår webbapplikation. Och det handlar ju mycket om tid och kostnad. Det är mindre webbbyråer kanske inte har en utbildad säkerhetsexpert vad det gäller webbfrågor, utan man har stirrat sig lite blind på funktionalitet mer än att hårdtesta just själva webbsäkerheten i sina applikationer. Sen är väl den sista punkten väldigt, alltså förhoppningsvis så efter den här veckan så har ju ni fått en viss medvetenhet om det här och vet i alla fall hur man skyddar sig mot de attacker vi tar upp och att vi hela tiden bör tänka på det här. Men för den skull så ska ni ju inte gå ut och tro att ni för alltid kommer vara skyddade i sättet ni skriver applikationer, för det kommer ju komma nya teknologier, det kommer komma nya typer av attacker. Folk kommer hitta sätt att attackera webbapplikationer. Så det gäller ju att hela tiden hålla sig uppdaterade. Nu i den här föreläsningen kommer jag väl prata mycket om klassiska modeller som det oftast finns lite olika varianter på. Och man kan fördjupa sig vidare. Som sagt, man skulle kunna hålla en hel kurs lätt. Flera kurser som bara grottar ner sig på olika saker. Men har man i alla fall den grundläggande förståelsen för de vanligaste attackerna så har man fått in medvetandet hur man ska tänka. Och det finns väl vissa riktlinjer som vi kommer se som kommer vara oerhört viktigt när man funderar kring det här. Och där kom den. Det handlar i mångt och mycket, många av de attacker och det som jag kommer ta upp här i föreläsningen handlar egentligen om att vi aldrig får egentligen, vi får alltid utgå från att den input vi får till vår applikation, alltså det som någon skickar in till vår applikation, om det är via ett formulär eller en HTTP-header eller vad det nu är, vi kan aldrig lita på den datan, vi kan aldrig lita på användaren om vi säger så. För folk kommer försöka att skicka in data som vi aldrig kan tänka oss på, då gäller det att vår applikation hanterar det. Folk kommer anropa dem. Vi kanske tror att först kommer man ju anropa den här URL:en och sen går man här och så går man här. Det kommer inte, det får vi inte räkna med att någon gör, utan man kommer ju testa på alla möjliga sätt man kan anropa er applikation med alla möjliga former av data. Och det där är väl egentligen punkten som ni bör ha med hela tiden, att alltid vara misstänksam mot den data som kommer in i er applikation. Och det ska vi se på egentligen de här olika attackerna som finns, att det där kommer man ganska långt med just det tankesättet. Och det här är ju en oerhört viktig del på när vi pratar om nätet som en global företeelse. Och det finns då det här som vi kallar OWASP, som är egentligen en organisation som fokuserar på att sprida kunskap om webbsäkerhet, analysera hur dagsläget ser ut, vilka är de vanligaste attackerna och sådana saker. Open Web Application Security Project.
Det är en icke-vinstdrivande organisation som har personer dels från olika företag och säkerhetsexperter allmänt med den här organisationen. Och de här brukar vart tredje år, tror jag det är, komma med en rapport där man egentligen analyserar läget, hur webben ser ut. Det har kommit nya tekniker, vi har hittat nya sätt att attackera saker och ting och göra. Oftast den här listan brukar väl vara ganska statisk, för oftast så rör det sig om samma typer av attacker. Det är väl en försök att försöka gruppera upp det här. Men de har i alla fall, de brukar ha en sån här top 10-lista, vad som räknas som de vanligaste attackerna man gör, och man kan då få den här rapporten där tar de upp nya sätt att angripa det, och man får tips om hur man kan skydda sig och vad man bör tänka på. Som vi förstår att när vi pratar webb så har vi ju mängder med olika språk vi kan bygga webbapplikationer och sådant i, så det gäller ju att förstå den övergripande tekniken, hur saker och ting fungerar, och sen gäller det ju att implementera det i den koden man använder, så att säga, eller skydda sig med det ramverket man kör. Men tittar man på den här listan så ser vi att den första punkten är någonting som man kallar injection. Det kommer jag gå in lite på senare. Vi skulle kunna översätta det att vi använder det som ett sätt för användare att manipulera egentligen frågor mot vår databas. Man skulle kunna tolka begreppet lite bredare, men i mångt och mycket är det handlar om. Man pratar mycket om någonting som heter SQL injection. Så SQL känner vi igen från det här relationsdatabashistorien, va? Vi ska titta lite på det. Sen så handlar det om autentisering, användarhantering. Att det finns ju en risk när vi bygger det själv som webbutvecklare att vi gör något misstag. Vi tänker inte på någonting, och att vi har en bugg i vår applikation. Och att det här systemet går att utnyttja för att kunna logga in utan att egentligen ha tillgång till systemen eller vad det nu kan vara. Och det där är ju oftast knutet då med sessioner, som vi pratade om förra gången. Att vi använde sessionskakor och vi kunde specificera upp dem lite med och att de skulle bara gå via HTTPS och sådana här saker. Det är ju en viss säkerhet vad det gäller det, och det är ju saker som man kanske kan glömma i vissa sammanhang. Också att man är noga med att sessionen inte får gälla för länge och att folk kan logga ut så att sessionen dör och sådana här saker är ju viktigt att ta med, så ingen kan, vad man säger då, sno sessionen eller hijacka sessionen och låtsas vara någon annan genom att ha kommit över den här sessionskakan. Sen har vi ett begrepp som kallas för cross-site scripting, som vi kommer titta på alldeles strax. Man kan ju tycka att det borde förkortas CSS, men som ni vet så var det upptaget, så det fick bli ett X i början där istället. De fetstilla är de jag kommer egentligen titta närmare på här. Sen finns det lite andra, insecure direct object reference, att man råkar vara klantig med statiska filer eller sådana saker, att man kan komma åt känslig data med en direkt referens eller vad vi ska säga, en URL eller vad det nu skulle kunna vara. Vi kan ju naturligtvis konfigurera upp våra servrar fel, så att vi får säkerhetsläckor på det viset. Det ska vi inte titta på i den här föreläsningen, men kanske vi återkommer lite i slutet av kursen. Sensitive data exposure är väl också ett sånt här samlingsbegrepp för att råka läcka ut känslig information på ett eller annat sätt i sin webbapplikation, men vi ska inte riktigt gå in på det. Function level access control, det handlar egentligen om authorization, där jag pratade om att man är noga med att se till att den, även om en person är inloggad, så kanske den inte ska ha tillgång till den eller den resursen, men till den. Så att om vi har ett användarsystem ska ju inte person A kunna ta bort person B's, vad det nu är, person B har skapat eller ändrat eller göra sådana saker. Sen har vi ett begrepp som heter cross-site request forgery, som vi också kommer, jag nämner inte det så mycket, vi kommer titta på ett litet lite mer på det, vilket också är en ganska vanlig grej och en ganska, ja, en sak man måste tänka på när man bygger sin webbapplikation, att man skyddar sig mot det här. Sen naturligtvis, vi använder, och det kan man ju bli lite nervös för när man använder Node, man använder väldigt mycket moduler. Eftersom vi har det här modultänket i den
delen och hur vet vi egentligen hur säkerheten är den? Finns det kända säkerhetshål i alla de här modulerna som ni har i, som används i applikation? Vet man sådant och hur kontrollerar man de delarna? Den sista punkten behöver vi inte gå in på. Men som sagt, ni kommer få i resurserna till den här, kommer ni få den här rapporten och vissa utvalda sidor där som ni bör gå igenom. Det här är väl egentligen liksom Bibeln vad det gäller sådana här saker. Så, vi ska väl försöka koncentrera oss på ett par av de här attackerna. Och vi börjar med den här som vi, ja då, XSS eller Cross-Site Scripting helt enkelt som den kallas då, som är en tämligen vanlig attack. Och det handlar egentligen om att den som, ja vi kallar den attackeraren, försöker på något sätt få in kod i en applikation som i slutändan applikationen inte vad ska vi kalla det, tvättar eller validerar på något sätt och i slutändan skickar ut till sin klient, till webbläsaren. Att vi på något sätt lyckas attackera, lyckas i webbapplikationen få in skriptkod till exempel som skulle kunna skickas ut direkt till användaren och exekveras på den. Användaren litar ju naturligtvis på den här sidan som renderar ut den här koden och koden kommer exekveras i användarens webbläsare. Och sådana typer av webbapplikationer vill vi ju naturligtvis inte bygga. Att när någon säger att vi bygger en applikation, en forumapplikation, ingen ska ju kunna på något sätt få oss att spara skriptkod i databasen som sen inte valideras eller tvättas på något sätt. Och när en användare går in på sidan och försöker läsa ett foruminlägg så kommer den exekvera massa kod istället. Och det är det vi brukar då kalla en cross-site scripting attack när någon försöker liksom få in sån skadlig kod eller kod i en webbapplikation. Och det kan ni ju bara tänka er då om man som attackerare på något sätt skulle kunna säga att när jag skriver ett inlägg i värsta fall på, ja det gör jag ju aldrig, men i alla fall på Facebook och de inte skulle ha skydd på det här. Att jag lyckas skriva in massa kod där så när varje gång någon kommer och tittar på min tidslinje så kommer den här koden exekveras i den användares webbläsare. Och trots att vi har sandbox och så i webbläsarna så kan ju Script hissa på massor med olika saker. Vi skulle kunna ta cookie och skicka iväg om vi inte har något skydd mot att klientkoden får läsa upp cookien eller sådana saker, så skulle jag kunna ta den och hijacka den och skicka iväg till en server som jag har och sen använda den. Man skulle kunna lägga skript som använder keylogging, alltså att man lyssnar på vad användaren trycker för tangent nedslag och på så sätt kunna analysera saker och ting. Varje nedslag skickas till min server och jag kan där analysera det. Vi skulle kunna manipulera domän och göra en phishing-attack som man kallar det då. Att vi skapar ett fake login-ruta som presenteras och ser ut. Oj, nu har jag nog råkat bli utloggad. Och det ser ut som att ja, men det här är ju Facebooks inloggning. Den använder jag då. Skriver mina inloggningsuppgifter. Men istället för att det laddas om till den Facebook-sidan i det här fallet. Och så skickas det till min server och helt plötsligt så har jag dina användaruppgifter. Så det här kan man ju, och ja, det finns ju massor av olika saker man skulle kunna hitta på i det här exemplet. Så det här är ju någonting, återigen, ni inser ju också att det handlar om att attackeraren försöker på något sätt få in data i vår applikation som inte vi hanterar på något sätt. Vi är naiva och litar på användaren och kontrollerar inte den här datan. Skulle man titta ett mer, nu har jag tagit, den här bilden har jag tagit från en sida och den har ni också fått som referens i materialet där det går igenom lite fler olika varianter av den här attacken. Men för att repetera det här lite då, vi säger att vi har en, här är, ja det är ju vår server website på något vis där vi har skrivit vår applikation då kanske. Vi har en attackerare här som sitter, har både en browser och en server igång som den har förberett på något vis.
attackeraren har upptäckt att vi på något sätt har den här cross-site scripting-problemet i vår site. Och gör någonting, använder en post till slash post comment eller vad vi nu lyssnar på i vår applikation. Men det är ingen kommentar man har skrivit, utan det är någon script-tagg med vad det nu skulle kunna vara för JavaScript-kod vi vill på något sätt kunna exekvera. Webbsajten tar emot den här och gör ingenting med det här. Sparar ner det som det är i databasen på något vis. Och ha det då liksom i databasen. I nästa steg så kommer det något stackars offer här borta. Ett victim som går in på vår webbsajt. Surfar in och gör en get. Jag vill läsa de senaste kommentarerna. Vad webbsajten gör då om man är slavig och inte har tänkt sig för är att jag producerar ut HTML och jag skriver även ut den här senaste kommentaren som nu har kommit in i min databas utan att hantera den på något sätt. Det där kommer ju skickas tillbaka till klienten som helt plötsligt har en sida som ser ut på det där sättet, och det där skriptet kommer då exekveras beroende på vad du nu gör. I det här fallet så verkar den skicka med någon cookie-historia som är satt till attackerarens server, och jag kan då få någon annans cookie-information i det här sättet. Cookie kanske man i många fall skyddar på vissa sätt, men tänk, det skulle kunna vara vilken typ av JavaScript-kod som exekveras överhuvudtaget. Och felet här ligger ju egentligen när vi skriver vår webbapplikation, att vi litar på den inputen som vi får från våra användare, och på så sätt så kan de skjuta in farlig kod i vårt system som vi sen renderar ut till klienten. En ganska simpel attack kan man tycka, och i många fall så har det väl varit mycket fokus på den, men förvånansvärt många blottor har man genom tiden hittat kring det här. Jag vet att för några år sedan när man satt och testade det här så behövde man inte surfa speciellt länge för att hitta ganska stora sajter som hade missat en och öppnat upp ett sånt här hål. Så, hur skyddar vi oss då? Ja, men vi har klientvalidering. Räcker det? Då kan ju inte klienten, alltså vi har ju JavaScript på klienten då, så kollar vi, användaren fyller, du har inte fyllt i det här rätt, så det postar jag inte ens till servern, utan så. Räcker det? Det borde du ju inte göra, va? Vi kan ju inte utgå från att attackeraren kommer använda vår webbapplikation. Ni vet ju själv hur man skriver webbskraper. Det är inte speciellt svårt att skriva ihop request och få dem att se ut precis som vi vill. Så att vi frångår valideringen, eller så kopplar vi av JavaScript eller vad det nu kan vara. Dock bör man väl alltid ha någon klientvalidering, men mer handlar ju det om att på något sätt ge information till användaren. Hallå där, det här är en felaktig e-postadress för du glömde. Du har inte skrivit det enligt den här formen. Eller du glömde skriva det här och det här. Eller vad det nu kan vara. Så vi måste ju ha validering både på klienten och på servern såklart. Och då är ju frågan, hur gör vi på servern? Ska vi validera? Eller då sanitize, alltså tvätta eller vad vi ska översätta det med. Själva inputen innan vi stoppar det i databasen. Eller ska vi validera outputen, alltså när vi läser det från databasen och sen renderar sidan så att det blir ofarligt. Något måste vi ju tänka på, vi måste ju som sagt hantera det på något sätt. Och det finns väl lite olika idéer. Man skulle kunna ha en whitelist och en blacklist, som man säger då. Att man talar om att nej, men de här större än mindre än tecknen. Vi kanske har vad vi säger då, en blacklist. De ska vi inte tillåta, vilket gör att scripttaggar går ju inte att skjuta in, utan då har vi någon validering på det. Och sen så bygger vi på den här blacklisten med massa olika specialtecken som vi inte vill liksom ha in i vårt system, och vi vill validera det på det sättet. Problemet med en blacklist är ju då att det är ju en lista med icke godkända tecken. Den där listan, vi kommer glömma något
jädra tecken som vi inte hade någon aning om. Vi kommer, det är lätt att göra bort sig och missa någonting där. Så det är kanske bättre att ha vad man då kallar en whitelist. Alltså en lista med bara de godkända specialtecken. Vi kanske har A till Ö, alla siffror och vissa tecken som vi godkänner och gör valideringen på det sättet. Så det är en, använda whitelist och blacklist. Sen så brukar det finnas i många sammanhang att man kör vad man brukar köra någon typ av encoding på strängarna som man får in. Tittar man i POP så finns det en färdig funktion som man egentligen bör använda då, att du tar det som vi får in från användaren, kör vi via den här funktionen och då encodar den upp den så att den ersätter egentligen de här, om vi skulle ta det där tecknet. Är det så ett och-tecken ser ut? ersätter med och-tecken en så kallad entitet, tror jag det kallas. Och-tecken less than LT, så att man översätter, alltså encodar om det till ett mer säkert tecken än. Och skulle man skicka ut det där till klienten så kommer ju det inte tolkas som en skripttagg, utan den kommer presenteras och skriva ut det på ett snyggt sätt som en sådan där tagg istället. Så, men själva exekveringen, webbläsaren kommer inte tolka det som JavaScript. Så det är ju ett sätt. Men, och det där kan man ju göra egentligen både innan vi stoppar i databasen eller efter då. Och det där kan man väl tvista lite om hur man ska göra. En del hävdar att man ska göra det på båda ställena. Dels så fort vi får in någonting så kollar vi det, validerar det, plockar bort allt fult vi inte vill ha och så lägger in det. En del hävdar att man inte riktigt alltid vet användningsfallet, utan vi lägger in det i databasen och sen, men när vi väl skickar ut det, det är först då vi kollar på det. Och det kan ju tänkas också att man har en databas där vi får data från flera olika källor och det är egentligen när vi läser ut det som är det viktigaste. Men som sagt, det finns lite olika diskussioner kring det där. Outputen när vi läser det från datan är väl absolut, i alla fall det jag tycker är viktigaste, att på något sätt se till att där har vi koll innan vi skickar ut det där. Och det där kan ju vi fundera lite på då. Vi håller ju på med Node.js och Express. Och där pratade vi om en template engine. Kan ju vara värt för er kanske att kolla upp lite hur den fungerar och hur den hanterar sådana här saker. Testa era applikationer. Vad händer när ni skickar in en skripttagg? Hur kommer det presenteras och sådana saker. Sen får man väl tänka ett par steg till också. Det finns ju massor med olika sätt att exekvera JavaScript på klienten. Här ser vi i liten text något slags JavaScript-uttryck där vi bygger ihop någon länk på något sätt. Vi sätter en href-tag med någon slags user, någonting som någon användare har levererat till vårt system. Vi behöver ju inte exekvera det där. Det blev ju inte så snyggt att jag stryk över det. Vi behöver ju inte exekvera JavaScripten endast med de här taggarna, utan det finns ju andra sätt att exekvera JavaScript, i alla fall i sådana här sammanhang som man kanske behöver se upp med och fundera kring så att man hanterar det där. Och det där, återigen, här kommer vi till det här. Var misstänksam hela tiden mot det ni får in i er applikation. Se till att validera det för de olika fall som ni behöver. Häng med. Det finns massor med olika varianter av XSS-attacker. Den kompendiet ni får till går igenom lite. Man kallar dem lite olika varianter och sådana saker. Så läs igenom den och häng med på vad de är i teorin, så att säga. Vill vi ha lite hjälp vad det gäller Node så kan jag rekommendera Yahoos XSS-filter som ger oss ganska mycket stöd kring hur vi kan hantera det där. Så det där, den där packagen kan vara ett tips att titta på om man vill se det. Oftast sättet vi skyddar oss, det är inte speciellt svårt, men vi måste komma ihåg att göra det. Vi måste förstå varför och teorin och
kan vi säga, det kommer man på examinationen och har implementerat det, men kan inte förklara varför och hur det fungerar, så har man ju egentligen inte riktigt förstått vad det är man gör, och det kan vara lite farligt. För det är ju ett sätt att implementera det i de här Express-applikationerna. Sen kommer ni över i en annan miljö där man kanske gör på ett annat sätt. Så då gäller det att förstå varför och vad det är man gör. Vi går vidare till nästa, som kallas Cross-Site Request Forgery. Är man lite haxig och cool så uttalar man det C-Surf. Vilket många gör, och det, så när ni hör någon säga C-Surf så säger det en sån här Cross-Site Request Forgery. Och vad handlar det om då? Jo, det handlar egentligen om att man som attackerare på något sätt vill få ett offer då att göra en request mot en, eller genom att på något sätt manipulera en request som klienten gör, så kan man få saker att ske på en, ja, en tredjepartssajt skulle vi kunna säga, eller en webbsajt. Och det handlar oftast om att när vi loggar in i ett system så gör vi ju vår inloggning, vi får vår sessionskaka. Attackeraren har förhoppningsvis ingen information om den eller kan använda den. Men på något sätt så kan man lura klienten att göra ett anrop mot en sajt. Och då kommer ju kakan automatiskt skicka med. Men vi lurar vilken URL och med vilka parametrar och sådant som den här requesten sker. Så att vi försöker liksom förfalska en request och på något sätt lura klienten att göra det här requestet. Och för servern som tar emot requestet, den kommer ju se, jaha, det ser ju ut som det är en part som jag litar på. En klient som faktiskt har den här sessionskakan. Ja, det var ju konstigt att den anropade applikationen på det här viset, men vad ska jag göra? Och då har attackeraren liksom lyckats förfalska en request på klienten. Ofta så brukar man se de här attackerna i samband med till exempel XSS, eller oftast när ni får såna här konstiga mejl där man inte ska klicka på länkar och sånt där. Det skulle kunna vara sådana typer av attacker också som man skulle kunna använda i det här. Så, hur hänger det här ihop då, om vi ska ta det lite som en bild? Vi börjar i steg ett. Vi, här är vårt stackars offer egentligen, en vanlig användare som i någon typ. Det brukar oftast vara bankapplikation som man har, så jag har en liten pengasäck där, för då brukar man bli orolig. Så ja, den här klienten gör en inloggning, får en session och gör sin grej. För över lite pengar och betalar lite räkningar eller vad det nu kan vara. Problemet sen är ju att man glömmer logga ut. Det gör ju aldrig ni, utan man loggar ju alltid ut när man har varit inne på en tjänst. Men i det här fallet så har man då inte loggat ut, så sessionen egentligen lever ju på något sätt. Det beror ju på lite vad den här bankapplikationen då har satt, hur lång sessionen ska vara, men det kanske är en halvtimme, en timme eller något. Det är ju ganska lång tid. Så, fine. Så den ligger där i någon liten flik och vi börjar gå i någon annan variant eller en annan flik eller vad det nu kan vara. Och helt plötsligt så får vi ett mejl eller vi råkar läsa något dumt foruminlägg som har fått inskjuten kod i sig, precis som XSS-attacken. Och på något sätt hamnar på en server som tillhör, ni ser ju hur ond den är, någon attackerare av något slag som på något sätt, ja, har sin server som då lyckas lura få användaren dit på något vis. Den där kommer ju på något sätt skicka tillbaka sidan som man, eller requesten som man begär, kanske en vanlig get eller vad det nu kan vara. Och har på något sätt då fått in kod i det där som gör någonting. I det här fallet så är det någon typ av formulär där vi har, eller massa data som finns, och att den automatiskt gör någon submit till någon URL. Så den där koden kommer ju exekveras på klienten, och den här URL:en är förmodligen någon URL till den här banken. Utan att klienten egentligen märker det sker ju i bakgrunden, så skapas ett postmeddelande
datan som attackeraren har formaterat enligt alla kraven formateras, och cookien följer med till banken. Och banken kommer ju se, jaha, det är ju en vanlig cookie, det här requestet ser ut att komma ifrån den här klienten, och gör operationen. Och den här operationen skulle ju kunna vara att man anropar någon sån här transfer money to me, den där personen på något vis. Att man har ju analyserat det systemet och vet hur den här postningen ska ske. Men vi lyckas på något sätt liksom kunna utge oss för att vara en annan. Alltså requester ett forgery på det här sättet. Vid det där. Och det där, det är ju svårt kan man ju tycka. Hur ska man fundera i den här kedjan och skydda sig mot det där? Vi i den här kursen fokuseras ju på att skriva den här typen av applikationer. Så det ansvaret och sättet vi ska se hur vi beskyddar oss ligger i den koden vi skriver där helt enkelt. Som jag sa, det här brukar väl oftast vara typiska exemplet brukar vara det här med banker och så. Nu fattar ju alla att banker, eller ja, det finns väl skumma banker kanske, men ingen bank åker ju på sådana här saker. Men man skulle ju kunna tänka andra typer av sajter där det är mer dolt, alltså inte en transaktion av pengar, utan att ja, men den här personen kanske vill att få många röster på en bild som den har, för man vinner ett första pris eller någonting, och lyckas göra request forgery så att den postar 100 gånger och helt plötsligt så fick jag 100 röster, eller jag lyckas sprida den här koden till 100 klienter som i bakgrunden skickar massa postningar till en server som räknar upp, ja men den här verkar ju populär, den här de här, vad det nu gäller man har och röstar upp i det. Att man på något sätt kan utnyttja de här attackerna i andra sammanhang än bara attackera banker så att säga. Mer subtila attacker. Det kan ju också vara så, till exempel tänk, vad skulle vi kunna ta? Amazon eller någonting sånt där, att vi är en bokförläggare här borta. Och Amazon är ju en tjänst där vi kan köpa massa böcker och sådana saker. Den här personen kommer in här och får vissa rekommendationer på böcker som kommer upp på första sidan, vilket naturligtvis underlättar för ett köp. Oj, ja, den här boken verkar ju intressant. Och det skulle ju kunna vara att det råkar vara de böckerna som den här attackeraren har på något sätt vill att klienten ska köpa. För man har på något sätt gjort massa request att det ser ut som du har sökt efter den här boken 583 gånger. Så den är nog populär. Du gillar nog den här boken och den presenteras då på första sidan. Och man har på något sätt kunnat manipulera själva affärslogiken i den här applikationen. Och gjort en lite mer subtil attack på något vis för att liksom påverka. Och här kan ni ju tänka hur det funkar med annonsnätverk och sådana här saker. Där liksom man analyserar hur egentligen den här klienten, vad den gör. Ja, men du har tittat på det här och det här och det här och det här och det här. Och utefter det så kommer annonser presenteras, vilket då gör att vi som attackerar här borta, vi, det lät som jag hade gjort det här, attackeraren liksom kan påverka sådana här system och styra det. Så ofta som sagt brukar man se det här bankexemplet, men det kan ju bli lite naivt, utan man kan ju tänka i massor med olika sammanhang kring det där. Så det handlar liksom om att försöka förfalska requesten på en klient på ett eller annat sätt. Men hur ska vi då skydda oss? Vi ska ju skriva vår applikation här. Hur ska vi då försöka få in något skydd på det här? Och då finns det ett som man brukar ta upp och kalla synchronized token pattern, som är egentligen ett sätt som man gör det här. Och det handlar om att vi som server försöker se till att de här postningarna som kommer, de har vi någon slags koll på att ja, men det här är ju faktiskt en klient som har varit inne på vår sida och renderat ut ett formulär här. Så jag är säker på att den här informationen kommer just från det här formuläret. Så det inte är någon förfalskad variant. Och det gör man genom att egentligen på servern skapa en token som gäller egentligen för varje request som man gör.
Så man skapar en liten svårläst och svårtydd, vad man då kallar tucken, en sån här typ av sträng som ni ser. Den där tuckenen, när klienten kommer in och renderar upp ett formulär, så kommer formuläret, oftast brukar det vara som så, att det skjuts in en liten input som är hidden. Den syns ju inte, utan den håller bara ett värde som innehåller den där CSURF-tucken. Så den har ju vi kontroll på vår webbserver att rendera ut. Och kan också då kontrollera när väl, ja, nu ska det ju vara massa andra kontroller och en knapp i det här formuläret. Men när väl klienten trycker och postar det här, så kan vi läsa av, ja men kommer den här tucken som jag genererat ut, kommer den med i requesten? Då kan vi vara säkra på att ja, men då är det klienten som har gjort ett val och liksom tryckt på det på den här submit-knappen och jag kan godkänna. Den här tucken skulle aldrig den här attackeraren på något sätt kunna känna till och på något sätt då paketera i requesten. Den försöker förfalska så att säga. Så det är ett litet skydd att, eller det är sättet man brukar använda för att skydda det här. Vilket innebär att alla formulär och sådana saker vi har där vi på något sätt vill skydda oss på det här, bör vi implementera det här synchronized token pattern delen. Jag ska inte säga så mycket mer om hur man gör det i Express, men undersöker ni det så är det inte speciellt svårt. Så har jag varken sagt för mycket eller för lite, men känn till vad det egentligen handlar om det här, varför vi gör det och på vilket sätt det skyddar oss från den här typen av attacker. I OWASPs dokumentation så tar de upp det också, just det här patternet som man kallar då synchronized token. Och oftast tittar man i ramverk och sådana här, så har man liksom en by default, en sån här, så fort du renderar ut ett formulär med det här ramverket, så finns det en sån här som sen servern kontrollerar i varje request så att säga. Så. Oj då. Vill ni ha paus? Det får ni då i 10 minuter. Och där är vi igång. Nedräkningen funkade perfekt. Vi ska gå vidare. En annan del som vi ska prata lite om, som var egentligen den högsta punkten på den här OWASP Top 10-listan, var det vi kallar injection. Och som sagt, det skulle man kunna tolka lite bredare, men vi väljer att tolka det som att vi gör någon typ av injection som påverkar de frågor som vi ställer mot databasen. Vi började ju prata förra veckan om persistent data eller persistent data, att vi börjar använda databaser, och det är ju där vi egentligen sparar all viktig information, all känslig information som vi har i vår webbapplikation, och det är ju en ganska central del i vår applikation som vi vill vara lite rädda om, och vi vill absolut inte råka få ut eller på något sätt generera data som inte just den användaren som ställer frågan eller som ansluter till applikationen inte ska se. Vi vill ju absolut inte att man på något sätt ska komma åt ett säkerhetshål där man råkar ta bort hela databasen. Det skulle ju vara ganska tråkigt. Speciellt om man har massa ordrar som ligger på ett par miljoner kronor eller någonting sånt där. Och det egentligen, det blir en ganska viktig del, och injection som jag kommer ta upp det här kommer handla om det. Och det där är ju oftast mycket, det har ni säkert läst ganska mycket om när lösenord har läckt ut och sådär. Ja, det gjordes med vad man då säger en SQL injection. SQL, det var ju det här frågespråket vi hade till den andra typen av databas. Relationsdatabaser, som egentligen inte vi håller på med i den här kursen, men som vi bör känna till. Och att man då på något sätt lyckas manipulera den här SQL-frågan genom att på något sätt anropa applikationen på något sätt. Och det där kan ju få ganska förödande konsekvenser naturligtvis. Vi jobbar ju med en dokumentdatabas som man kallar NoSQL, och då borde det ju innebära att man inte kan göra några SQL injections, och det kan vi ju såklart inte, men det finns väl förmodligen lite sätt att kanske göra injections även i en NoSQL-databas. Vi återkommer till det. Jag vill dock att, precis som jag vill att ni liksom ska få en
även om vi inte använder det, men bara från koll vad relationsdatabaser är. Där pratade vi om tabeller och kolumner och rader och sådana saker. Så vill jag att ni ska veta vad en SQL-injection är. Utan att egentligen kanske begripa SQL-språket så, men ni kommer kanske förmodligen att jobba med det senare. Och här är väl ett litet försök till att förklara vad det här är. Och jag tror även om man inte kan SQL så kanske man förstår lite vad som händer här. Förra gången så pratade jag om att det här SQL-språket, där kunde man använda select för att hämta information ur tabeller, hämta kolumner ur en speciell tabell. Så här är egentligen en select-fråga som hämtar från en tabell som heter user, där vi förmodligen har sparat våra användare på något sätt. Select stjärna talar om att vi vill hämta egentligen alla kolumner, så vi vill hämta id, namn, användarnamn, lösenord eller vad det nu är vi har sparat i den här tabellen. Och den här SQL-frågan är i applikationen formulerad så att den försöker då egentligen att den hämtar ut där användarnamnet är, och sen så låter vi helt enkelt, läser vi av det som användaren skickar in i vår applikation, där den förmodligen då har ett formulär där den skickar in sitt användarnamn förmodligen, så att vi bara hämtar egentligen de poster som hör just till den här användaren. Problemet som ni inser här är ju att den där litar blint på det användaren skriver i översta formulärfältet. Och jag tror inte att den här användaren heter så där, utan det här är ju alltså ett sätt att försöka utnyttja problemet att vi är naiva, att vi litar på det användaren skriver. Och om då användaren skulle skriva någonting liknande sånt där, det beror lite på i olika SQL-databaser, men det finns lite olika sätt att testa det där, så skulle ju det dynamiskt slå ihop sig till en fråga som skulle bli sådär. Och den försöker då hämta alla användare där användarnamn är lika med en tom sträng, eller ett är lika med ett, vilket är sant. Och vi har ett eller, vilket gör att den renderar ut alla användare, och i värsta fall så hamnar all den här informationen ända ut hos klienten. Så personen som har hacksat in det här får en lång lista med alla användare med alla information i värsta fall. Det här var ju, ja, det är ju inte så där jättebra naturligtvis. Här skulle man ju kunna slänga på också drop user database eller vad det nu heter, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, men slänga på massor med olika kommandon som skulle kunna förstöra olika saker. Vi lyckas alltså skjuta in, injekta någon typ av kod som körs helt enkelt, som formulerar upp den här SQL-frågan och kör det här. Återigen, det här är ju någonting som man också kan tycka, ja, vi förstår ju liksom lite aldrig på det ni får in, utan vi måste hantera det på något sätt innan vi bygger ihop den här. Vi kan inte bara konkatenera ihop den här strängen och ställa det som en fråga, för då har användaren möjlighet att liksom manipulera den på något sätt. Så beroende på vad man använder för språk eller databas så finns det lite olika sätt att göra det där. Parameterfrågor tror jag man kallar det i ett sätt. Vad heter det med? Nu har jag glömt vad det heter. Ja, det finns lite olika tekniker att hantera det. Eller på något sätt filtrera det. Så det här är ju en ganska allvarlig sak. Och återigen, har man bara tankarna med sig så hittar man ju lätt skydd för det här. Och det här kan man ju tycka, det här är ju liksom 1A i säkerhetstänkande. Men som jag sa, där har jag i alla fall kunnat, om jag hade velat, kunna komma in och beställa tv-apparater väldigt för leverantörspriser ganska enkelt genom att bara surfa runt på lite olika sajter och testa om man skulle vilja. Och det var inte alls många år sedan man hittade ganska mycket av sådana som var öppna för ganska enkla sådana här attacker. Att man helt enkelt, man har byggt ihop någon applikation som man kanske haft som en desktop-applikation och har inte förståelse för hur webben fungerar och vad man bör tänka på. Och har följt någon dålig tutorial som inte har det här. Så återigen. Ja, alltså, många av de här attackerna som man har läst om på senare år, om det så är Adobe eller vad det tänkas om det vara, så är det nästan alltid som så att det har legat någon form av SQL
injection i bakgrunden av spöket. Så det finns väl en anledning till att den ligger högt på OASPs lista. Mm. Och det, okej, det här är väl som sagt, det här är väl lite ett av en simpel, men det finns ju mer avancerade sätt att göra det och så. Men jag vill att ni ska ha med tankesättet i alla fall, hur det fungerar. Så när någon kommer och frågar er om bara en SQL-injection är, så vet ni det, även om ni kanske inte har jobbat med relationsdatabaser. Det kommer ni förmodligen att göra senare i utbildningen. Men vi kör just det. Här är ju en... Här kan ni ju fundera på den här bilden. Det här, nu vet jag inte, det är du som har hittat den här Johan, men det här är väl egentligen... En bildtag. Jag skulle tro att det är Google Street View. Eller? Nej, den är den. Så det är bara den har stått på en parkering och så har någon knäppt ett kort helt enkelt. Ja, okay. Men vi skulle kunna låtsas att det är någon sån tjänst som åker omkring och fotograferar och på något sätt. Ja, alltså ja, just den här är tänkt för fartkameror. Ah. Det är ju sant. Ja, just det. Det är ju intressant. Ja, då blir det så här. För ni tänker ju den här bilen då som åker med, inte registreringsnummer, utan någon typ av text som fotograferas av fartkameran. Förmodligen har man ju då något system som översätter det där till någon text som ska läggas in i något system och så vidare och så vidare. Och förhoppningsvis så räknar ju den här personen med då, den har en drop database table, vad det nu kan vara, räknar med att de inte har någon koll på det här och helt enkelt förstör alla böter som sparats i den här databasen. Lite finurligt då, som man kan tänka. Och det finns ju massor med olika exempel. Börjar ni leta på listor på riksdagsvalet så kommer ni se många partier som heter något sånt här liknande också. Där man då liksom, ja men manuellt så fyller de in i något system och man har döpt det partiet man röstar på till en sån här SQL-injection och hoppas då på så sätt kunna förstöra röstresultatet kanske. Naturligtvis har inte det lyckats, men googla gärna på SQL-injection och riksdagsval eller val överhuvudtaget, så kommer man hitta en del konstiga partier med de här namnen. Det finns väl massor med sådana fyndiga grejer. Det här är ju mest på skoj naturligtvis. Men ja, hur som haver. Okej, vi kör ju inte SQL så vi är väl safe då. Ja, nej. Det är vi väl egentligen inte. Grejen med SQL är ju att det är ett standardiserat språk som gäller över egentligen alla relationsdatabaser. Man skriver på liknande sätt. När vi är inne i NoSQL-världen så har vi mängder med olika databashanterare som har mängder med olika frågespråk som är i mängder av olika. Och implementationerna ser ut på massor med olika sätt. Och vi hade ju så här dokumentationsdatabas, grafdatabas, key value och allt vad de nu hette, olika varianter. Va? Vi kör ju MongoDB och i vissa, om vi tittar på MongoDB som sig, så är det vissa frågor man kan ställa på ett lite avancerat sätt där som tillåter någon form av JavaScript-hantering som man skulle kunna på något sätt attackera emot. Det finns lite specialfrågor som man kan skriva med hjälp av where och or och sådana här saker. Som man då skulle kunna tänka att man på något sätt skulle kunna skjuta in någon typ av kod som de kanske inte hanterar på något bra sätt och kunna exekvera frågor uteftersom. Eller att vi på något sätt konstruerar en fråga som litar helt och hållet på användarens input utan att vi kontrollerar den, för att användaren ska, vi tror oss ge den flexibilitet för att kunna göra sitt sökresultat eller vad det nu kan vara. Men vi kan ju inte lita på vad som sker. Vi måste tänka efter där ifall vi börjar använda de här typerna av where or eller formulera sådana typer av frågor. Och om vi litar på användarens input där, så att man på något sätt har validerat den innan den har hamnat i en sån här avancerad fråga. Så det gäller ju att man tänker till även där. Nu har vi ju, kör vi ju Mongoose, eller förhoppningsvis de flesta av er. Där så hanterar de det här, och det är oftast mycket
man säger där, Mongo, att man har olika adaptrar på det här som lägger liksom ett lager som automatiskt hanterar sådana här saker, att göra om det till vanliga textsträngar till exempel, så att det inte kan exekveras på något sätt i Mongo-databasen, så att man inte har riktigt samma möjlighet till det. Men det kräver ju ändå att ni tänker till när ni börjar formulera upp frågor, att så återigen, lita aldrig på det ni får in från användaren. Det skulle kunna, det kommer kanske inte att vara ett nummer, det kommer vara något annat. Hur kommer min applikation göra då? Det kanske genereras ett fel, men visst, det vill vi ju inte ha, utan i så fall vill vi ju kunna hantera det eller göra någonting med. Det kan ju vara en sån enkel sak. Så bara för att vi använder NoSQL-databaser eller de här typerna, så får man nästan koncentrera sig på den databashanteraren man har, göra uppslag, vad finns det för olika attacker här. I det här fallet så kanske Mongos titta hur de beskriver hur de hanterar sådana här saker. Och där kommer man då läsa att man är hyfsat safe mot sånt här om man använder Mongos. Men vi behöver ju ändå fundera kring logik och sådana saker när vi bygger ihop frågor. Nog om det. Vi ska gå in på nästa del som är ju en ganska stor del när vi pratar webbapplikationer. Ni kommer ju göra en examinationsuppgift där ni ska hantera användare, och det behöver man ju ha lite kött på benen och tänka kring hur man ska göra det. Första man kanske bör tänka överhuvudtaget när man hanterar användare är väl, ja, ska vi hantera dem själva? Alltså det är ju ett visst ansvar om vi börjar spara användare som ska ange sina lösenord, och vi har ett visst ansvar att inte de kommer ut och sådana saker. Det finns lösningar som låter, ni har säkert sett tjänster där ni kan logga in via GitHub eller via Facebook eller via Twitter. Via antingen tekniker som man kallar OAuth eller OpenID, där man på något sätt inte blandar in applikationen man loggar in i, utan man låter inloggningen ske. Säg att vi loggar in med ditt Facebook-konto, så sker egentligen inloggningen mot Facebook, och Facebook kan kommunicera ner till vår serverapplikation och tala om att den här användaren är inloggad, och vi kan göra beroende på det. De typerna kan ju också, ni har säkert använt tjänster där ni loggar in via Facebook och så ger man tillgång till att applikationen får använda era vänner och er tidslinje eller vad det är, sådana saker. Så man kan tänka ett steg till också när man då använder tredjepartslösningar för att hantera inloggningen. Men det ska vi inte gå in på så mycket, men det är ju en fråga som man kan ställa sig om man börjar utveckla en applikation och ska börja drifta den. Ska vi verkligen hantera användarna själva, eller ska vi lösa det på ett annat sätt? Men ni ska ju få testa på att skriva er egen, för det bör man väl ha gjort, och bör man väl inse vad man bör tänka på i de olika sammanhangen där. Och då är det väl en del punkter på som man bör fundera kring när man designar upp sin lösning för det här. Först och främst ska man väl vara tydlig med den sortens data vi sparar i vår applikation. Vad använder vi den till? Hur hanterar vi den? Och sådana saker, så att man är tydlig mot användaren på ett eller annat sätt. Speciellt vad det gäller då inloggningsuppgifter och sådana saker. Men även annan typ av data naturligtvis. Sen kan man ju ställa sig frågan. Lösenord kommer vi tjata lite om här, och det finns mycket man kan säga om det. Vi kommer nog gå in på det i peer instruction-delen lite också och prata mer om det där. Men där ska vi på något sätt, ni har säkert hört om att många hackar varandras lösenord eftersom man skriver dåliga lösenord. De är för korta och de är för enkla att gissa och sådana saker. Ska vi som webbapplikationsägare eller utvecklare tvinga användaren att ha minst 8 tecken i sitt lösenord? Är det vår uppgift att göra det, eller ska vi lämna över det till användaren? Man har till och med stött på system där man ibland är tvingad. Man får inte ha längre lösenord än 6 tecken, vilket är en ganska kåkad grej, för det är ganska viktigt. Jag kan tycka att det är viktigare att ha ett långt lösenord än att ha ett svårgissat lösenord. Det är nästan viktigare att ha: hej, jag heter John och jag är
toppen bra som lösenord. Nej, nu sa jag mitt lösenord. Mm. Nej. En och ha en hashad sträng på något vis. Som vi kan komma ihåg. Alltså någon konstig lång charang. Så, för det är svårare att kunna hacka de lösenorden sen. Vi kommer in lite mer på det sen. Som sagt, vi har ju ett ansvar när vi börjar titta på det här. Och det är ju viktigt att vi är noga med hur vi hanterar de här sakerna. Och att vi har kunskap om vad som gäller och hur vi bör fundera på det. Oj då, lite kod. Det första som vi behöver i vår applikation är ju på något sätt att ja, vi behöver väl ha en modell där vi beskriver vad vi nu vill ha för information av våra användare. Och det tittade vi på förra gången, hur vi jobbar med scheman och sådana här saker. Och bygger modellen via Mongoose då. Så i det här fallet så är det något typ av user-schema. Och här kan man ju fundera, ska användaren ha ett användarnamn? Eller ska man, e-mail kanske är ett bra sätt att logga in på. Det är väl ett första val man kan göra. Vad ska de ha för olika validering? Nu har jag plockat bort lite validering här, det finns väl mer. Användarnamnet bör väl kanske vara unikt, det är väl ganska vettigt. För det lär man väl använda i andra sammanhang i applikationen och på så sätt kunna identifiera vilken användare det är. En typisk bra grej. Det finns lite andra olika valideringar. Man kanske, ska vi tillåta eller ska vi vara snälla mot de som råkar skriva e-postadresser med blandade små och stora bokstäver och hela tiden hantera det som små bokstäver och sådana saker. Lite grejer som man kan fundera och lägga i sitt user-schema när man håller på med sådana saker. Sen så kan vi ju, nu visade inte jag det förra gången, men i vår modell eller i där vi definierar user-schemat och sen definierar modellen så kan vi haka på olika typer av metoder som på något sätt blir, eller metoder, funktioner som hör till det här objektet så att säga, som vi kan anropa på det här objektet. Det finns till exempel varianter som vi sen också kan använda när vi vill köra en validering på ett speciellt fält. I det här fallet så är det password som jag vill köra någon validering på, en anonym funktion. Så när vi försöker spara användaren så kommer den här funktionen anropas, ta med password då i det här fallet som parameter och göra en helt enkel koll. Är det större än 6 tecken om vi nu vill ha en sådan variant? True eller false, returnerade false, så kommer ett valideringsfel att inträffa och vi har möjlighet att ge ett meddelande och sen skicka ut i, kanske ända ut till Vyn i slutändan. Så det finns inbyggt i Mongoose hur vi kan lägga en viss validering och det kan vi ju göra på alla fält i det här fallet. I det här fallet så visar jag bara password-grejerna. Vi återkommer lite till det, hur vi bygger upp med funktioner och så som jag var inne lite på. Men det är ju någonting att fundera på liksom redan där. Hur ska vi ha användarnamn eller e-post och hur kan användaren tänka skriva dem? Blandar man stora och små bokstäver? Ska vi validera e-postadressen så att vi ser att det är en korrekt e-postadress? Kanske är vettigt att skriva någonting för den också då med något regulärt uttryck eller någonting sånt där. Men det som jag kommer dröja kvar lite med, det är ju själva lösenordshantering och vi funderar där. Jag sa ju det, långa lösenord, det måste vi liksom tillåta. De ska kunna vara hur långa som helst nästan, men det är en viktig sak att vi inte sätter någon begränsning på det. Minimumlängd kan vi ju diskutera, men det är också viktigt att vi håller specialtecken, att vi tillåter dem i de här fallen så att användaren är fri i sitt skapande av användarnamn. Nästa punkt kan ju vara lite konstigt. Okej, vi användaren registrerar sig, vi tar emot den här datan och ska på något sätt spara ner den. Och då naturligtvis kommer vi spara användarnamn och, eller vad det nu är, och lösenord, och det måste vi ju lägga i databasen. Och fine, det kan vi väl göra. Men en punkt som är väldigt viktig och som också har mycket med de här lösenordsattackerna som man ser är att man ska göra det på ett sånt sätt att vi som administratörer eller webbansvarig för den här applikationen inte kan läsa tillbaka det här lösenordet på något sätt. Vilket låter jättekonstigt. Men
Vi behöver, vad man säger, göra hasha det här lösenordet. Så ett lösenord som vi sparar i databasen, det ska vi aldrig kunna använda någon liksom form eller någonting för att kunna läsa tillbaka och kunna få upp. Använder ni tjänster där man återställer lösenord och man får tillbaka ett lösenord, så ska man väl se upp lite då, för det kan innebära att man egentligen inte riktigt har gjort det där på rätt sätt. Så det ska aldrig kunna gå att läsa tillbaka ett hashat lösenord, och vi ska spara våra lösenord med en som kallas hashing-algoritm. Sen när vi ska jämföra det här och användaren försöker logga in, då tar vi egentligen samma lösenord som användaren försöker logga in, hashar det på liknande sätt, och sen jämför vi hashsträngarna då. En hashning blir en lång liksom oläslig textsträng, kan vi säga. Men vi har ingen aning om egentligen, eller bör inte, visst vi kan ju lägga loggar och sånt där om vi vill, men det ska vi ju inte göra. Vi har ingen aning om vad det här lösenordet är, utan allt som vi bara kan se i vår databas är en sån här lång hashad sträng som ser ut på ett vis. Och det där är viktigt att komma ihåg, så vi implementerar det i vår applikation. Och det här har man vetat om ganska länge. Och det finns olika vad man då kallar algoritmer för att skapa såna här hashningssträngar som vi använder i vår applikation. En klassiker har varit någonting som heter MD5, som är en algoritm för det här. Den där knäckte man väl, eller har med dagens datorkraft kan man ganska lätt knäcka den algoritmen för att då på något sätt få tillbaka lösenordet på ett eller annat sätt. Men många av, när man, oroväckande många tjänster använder den väl fortfarande när man då sparar sina databas. Så om någon råkar få göra en attack eller råkar komma över databasen, så kan man då sitta och hasha tillbaka lösenorden och egentligen läsa dem i klartext. Det är ju i alla fall någon typ av hashning. De absolut värsta tjänsterna, det finns sådana som sparar lösenordet i klartext också. Då behöver man ju inte ens fundera på det. Men, hur som helst, hasha ska vi göra. Vi ska inte använda MD5 eller någon av de här olika algoritmerna, för det är algoritmer som man har lyckats knäcka, och vi får ju hela tiden bättre och bättre datorkraft och kan göra mer och mer avancerade beräkningar. Utan i dagsläget så rekommenderar vi en algoritm som heter Bcrypt för att hantera lösenorden. Att vi använder den här Bcrypt-hashningen innan vi sparar ner lösenorden i databasen. På så sätt så räknar vi att det där är hyfsat säkert. Men det där är kanske inte det enda vi behöver göra. För det kan ju vara så här, okej, det är ju jättebra. Jag tar emot när användaren registrerar sig, jag tar emot lösenordet, jag hashar det och jag sparar det i databasen. Och här, det kommer se ut något liknande så här, de här olika hashen. Problemet kan ju då vara att det finns en attack som använder någonting som man kallar Rainbow Tables. Där man egentligen har tagit de vanligaste lösenord man har kommit på, eller ja, en jättelång lista med vanliga ord överhuvudtaget, och förhashat dem som strängar så här, som man har det i någon snygg tabell eller i en snygg fil eller databas eller vad man nu har det i, så att man helt enkelt bara kan använda de här strängarna och försöka på så sätt lista ut vad det är för lösenord man har i databasen. Säg att man lyckas komma över, göra någon attack och komma över databasen och vill försöka komma åt lösenorden. Och de ligger ju hashade där, så förhoppningsvis så kan man ju inte läsa dem i klartext då. Men vi kan ju försöka använda en färdig tabell med färdiga hash för vanliga lösenord och försöka jämföra och på så sätt lista ut då att ja, men den här långa hashen, det är ju hejhopp, som brukar vara ett vanligt lösenord i många tjänster. Och på så sätt så kan man göra en typ av vad man kallar brute force attack och helt enkelt jämföra varje hashning och kunna lista ut det. Och det där har väl hänt väldigt många gånger att man på något sätt, det är väl ganska oroväckande ganska det, att man lyckas komma åt i systemet, kanske vid en SQL injection då, få ut innehållet i databasen. Det börjar sprida sig på nätet, folk sitter med såna här rainbow tables och använder sin datorkraft och försöker knäcka varje lösenord. Och du har ditt
lösenord på en tjänst, vad det nu skulle kunna vara, var någon vanlig bilddagbok, var väl någon tjänst för länge sedan som, eller? Ja, det fanns så många som åkte över. Men Adobe var väl ute för det, till exempel. Och där skulle ju du mycket väl kunna ha ett konto. Och där du då har sparat ditt lösenord. Och sen har någon kommit över deras databas. Och sitter och kör med det här och lyckas lista ut ditt lösenord på Adobe. Och det kanske inte gör något, för det är bara testade du ju den tjänsten tillfälligt. Så det gjorde ju ingenting. Men risken är väl då kanske, förhoppningsvis, att du inte har det, men att en del har ju kanske samma lösenord på flera olika tjänster. Och vi kan ju då se, ja men det är det här användarnamnet och det här lösenordet. Nu kan jag testa det mot Google, mot Facebook, mot bla bla bla. Och på så sätt så har vi ju en fara där också då, så att säga. Men ni vet ju om det, att man ju inte ska ha samma lösenord på flera olika tjänster, eller hur? Bra. Hur som helst, Rainbow Tables finns. Man kan kalla det liksom som uppslagsböcker eller vad vi ska kunna då med hashade strängar. Så det är ju inte, ja, även om vi har en jättebra hashningsalgoritm så är det ju fortfarande liksom ett sätt. För många i vårt system kommer ju ha enkla lösenord eller lättgissade lösenord. Det, så är det ju, men vi ska ju försöka skydda dem också, va. Så då får man försöka lösa det här på ett annat sätt, och då brukar man säga att man saltar sitt hash. Saltar sitt hash? Nej. Det är förvånansvärt många studenter som stavar det med CH eller CSH. Ja, hur som helst. Vad saltning är att vi på något sätt försvårar det här. Att man har ett salt, en liten extra sträng som man lägger på varje lösenord innan man hashar det. Så någon användare försöker liksom registrera sig och ha något sånt där lösenord, någon vanlig sträng sådär. Vad servern gör innan man gör hashningen och sparar ner databasen är att man genererar en secret behöver den väl i för sig inte vara, men en random sträng som man kallar en saltsträng helt enkelt för den här grejen. Som är också någon typ av sträng. Det kan vara vad som helst, men det är någonting som servern genererar slumpmässigt inför varje hashning av ett lösenord. Sådär. Sen slår man ihop på något sätt de här två strängarna så att vi liksom får, istället för det här lösenordet då, så får vi ju en betydligt längre sträng och betydligt svårare, så att säga, eftersom vi har lagt på en liten saltning. Vilket ni inser då att de här Rainbow Tables, det kommer bli lite problem för dem. För de sitter ju liksom med vanliga. Nu skulle det ju kunna vara hejsan hoppsan som någon använder där. Och så fort vi slänger på den där strängen så blir ju det genast mycket mindre chans att den finns i en Rainbow Table då. Så vi saltar egentligen lösenordet som kommer in. Och när vi har slått ihop det där, så just det, där gick bilen. Så kör vi den här hashningsalgoritmen på den ihopslagna strängen och vi har någonting som vi kan spara i databasen. Och ofta så när man gör det här så kanske man till och med då tillsammans, när man sparar ner användaren i databasen, så sparar du både saltet och den hashade strängen så att man har det när man sen ska använda det igen. Vi ska se när vi har lite kodexempel på det här i Node.js, så finns det lite att vi inte behöver göra det, utan det kombineras ihop av den här hashningsalgoritmen. Men, så vi behöver inte tänka så mycket på det då, men det är bra att känna till liksom sättet det här för att kunna skydda sig mot sådana här rainbow-attacker och sådana saker. Sen finns det lite andra sätt att man kan hasha. Ofta så brukar man göra den här hashningen kanske massor med gånger, så att du hashar den 5 gånger eller 10 gånger, eller vissa slöare algoritmer kanske flera tusen gånger. Då blir det ju naturligtvis svårare för de som sitter med en Rainbow Table, för hur många gånger ska jag, ja, det här hejsan hoppsan lösenordet, här har jag en tabell för att det är hashat en gång och sen har jag en tabell för att det är hashat 2 gånger och sådana saker. Så man brukar lägga till en sådan snurra också på det. Men allt handlar ju som sagt om att ingen ska kunna, även om man kommer åt databasen, så ska man inte kunna läsa ut lösenorden. Fråga?
Och så blev man så här, ja, jag har glömt mitt lösenord. Får man tillbaka saltade lösenord? Eller liksom? Nej, frågan är hur det funkar om man, om man har glömt sitt lösenord. Det som du bör göra är ju att på något sätt ge någon länk så att du går in och får möjlighet att ange något nytt lösenord så det hashas om. Så att du ska ju aldrig kunna skicka tillbaka ett lösenord liksom det var hejsan hoppsan, utan man, på något sätt får man ju hantera så att det genereras upp ett nytt lösenord, så att det gamla ska inte kunna. Ja, det är ju jätteviktigt. Det finns en anledning till att pilarna är på det där hållet. Det går aldrig att gå baklänges där. Du kan aldrig liksom givet en hash räkna tillbaka. Så att, Har en fråga i chatten där. Jag kommer till den sen hur vi i ordningen det sker och mer praktiskt hur det här sker sen. Viktigt att känna till. Så om vi tittar på något slags recept av hur vi ska göra, om vi bara tänker liksom i stora drag hur vi ska hantera en sån här registrering. Vi behöver ju något formulär där användaren naturligtvis fyller in sina saker. Vi gör en validering på klienten så att användaren får information om det är något du har fyllt i på felaktigt sätt. Men vi måste ju också validera naturligtvis på servern om vi behöver ha någon koll. Vi får ju inte vara naiva och lita på det användaren skriver återigen. Och där kan vi ha required och grejer i vårt schema, vad det nu gäller det här, så att det gör. Sen bör man väl naturligtvis, som jag var inne lite på, alltså vi måste ju kontrollera så att användaren blir unik i vårt system vad det gäller användarnamn eller e-post. Och egentligen då, innan vi har godkänt hela registreringen, innan vi sparar ner användaren, så behöver vi göra någon slags hashning av lösenordet med en salt innan vi sparar in det. Och vi ska se alldeles strax hur man gör det. Och sen sparar vi ner det här. Jag sa som sagt att hashningsalgoritmen vi ska använda som rekommenderas är bcrypt. Och där finns det ett bra package som vi kan använda, som jag kommer ha i mina exempel här, som heter bcrypt Node.js, som använder den här algoritmen och hjälper oss med de här delarna. Och här har vi lite kod. Här är egentligen då ett sätt som vi skulle kunna hantera det här i vårt schema. Och vad har jag gjort här då? Jo, vi är ju i vår schemafil, eller i vår modellfil, va, där jag har min user och allting satt upp. Vad man har gjort där är att jag har satt upp en liten hook som vi kan säga som heter pre, som är någonting som kommer ske innan spaningen har gått ner till databasen. Så det är ett läge, ett litet tillfälle för oss att skriva kod som ska ske innan save har liksom fullgjort sin grej. Och då ser vi också att vi får in en sån här next, så vi kan ju se det som ett litet middleware-funktion som vi kan använda då, som vi känner igen från andra sammanhang. Och egentligen vad som sker här är, först så sparar jag bara undan en referens till this som kommer vara egentligen den här usern som vi försöker spara. Vi har ju förmodligen gjort någon sån här new user och byggt på med de olika delarna, va? Och sen kör vi user.save för att trigga den här koden då, så att säga. Så där får jag ju egentligen in allting som vi har försökt bygga upp och försöker spara i den här användaren. Sen använder vi det här biblioteket som heter bcrypt och börjar med att generera ett salt. Och det här bcrypt finns i två varianter. Det finns synkrona anrop och det finns asynkrona. Vad man ska komma ihåg är att bcrypt, det finns en anledning till att använda bcrypt, eller ytterligare en anledning, och det är att den tar god tid på sig att göra sin operation, vilket man vill kanske i många, alltså lagom med god tid, vilket man vill i många sammanhang, för man vill inte ha där någon kan liksom skicka massa anrop och snabbt göra många försök att, vad man då kallar brute force, och testa olika lösenord och få igenom det. Så då är algoritmen utformad så att den tar lite tid, och det där kan man styra med. Nu har jag en tia här. Vi kan kalla det där för en siffra som talar om
hur lång tid beräkningen ska ta. Så där ska man försöka då hitta ett som är lagom. Att det ska inte gå för snabbt så det tar jättekort tid. Så folk kan försöka då knäcka lösenord och göra den här algoritmen. Men det ska ju inte ta så lång tid så att användaren får sitta och vänta flera sekunder innan registreringen går igenom. Och det där, visst, det skulle vi ju kunna köra synkront då, men då vet vi ju hur det fungerar med Node, varför då låser vi upp main-tråden och det är ju inte bra. Så därför rekommenderar man väl att använda den asynkrona metoden. Och bcrypt-biblioteket, den skickar ut det i en asynkron C++-tråd helt enkelt under huven så att det blir helt asynkront för oss och vi lämnar main-tråden fri. Sen känner ni igen, det är ett vanligt callback-pattern jag använder här. Skulle man kunna hitta på lite promises och grejer kanske också om man vill. Saltningen går och vi får saltet genererat åt oss här som blir unikt för den här requesten. Vi använder användarens lösenord och saltet och kör in den i hash-funktionen. Första parametern får man sätta till null för den är en callback om man vill ha någon typ av progress-variant tror jag. Om jag inte minns fel. Men det var inte jag intresserad så jag satte det null. Och sen sista callbacken är egentligen det färdiga resultatet. Och när hashningen är gjord då uppdaterar vi användarens lösenord med istället för liksom det man har skrivit i sökrut eller i registreringsinputen då så kommer det istället bli den hashade varianten av det som vi uppdaterade med. Och vi kan skicka det vidare i middleware-tråden. Och vi har liksom tagit hand om det i ett tillfälle för att spara det. Så som sagt, lite handpåläggning för att sköta det här och för att kunna hantera det här i det här. Och vi använder det här bcrypt-biblioteket för det. Och jädrar vad tiden går. Då har vi kunnat registrera vår användare. Fine. Nu är användaren i systemet. Nu ska vi kunna hantera inloggningar och kunna hantera olika saker. Och då pratar man om två olika begrepp. Autentisering eller authentication som handlar om att vi loggar in. Användaren försöker logga in, göra en autentiseringsoperation eller vad vi nu ska säga. Oftast någon typ postning till någon slash login eller vad det kan vara. Och det där kan ju gå bra. Eller så kan det inte gå bra. Det får vi avgöra om då användaren lyckas logga in med rätt credentials eller rätt uppgifter. Går det bra så gör vi kanske någon redirect eller någon 200 okej. Så går det inte bra så är det lite motsägelsefullt, för då ska man egentligen, eller lite beroende på vad man läser, men tolkar jag specifikationen och många andra med mig, så ska man returnera en 401 som står för unauthorized. Och det är ju lite konstigt, för ni ser nästa rubrik heter authorized, och det handlar ju mer om att man försöker komma åt en resurs. Du kan mycket väl vara inloggad, men du har inte tillgång till just den här resursen. Det är inte du som har, det kanske någon annan som i systemet som har sin profilsida som man ska uppdatera eller vad det nu kan vara. Och då är det ju lite konstigt då för det är ju en autentisering. Är den felaktig så skickar vi unauthorized. Så det är lite motsägelsefullt där men Leo var lycklig. Det är många använder det här sättet att tolka standarden att det är så här man gör. Så det ska vi också göra. 401 då tolkar man som ja. Du lyckades inte logga in. Försök gärna igen på något sätt. 4. Skulle man jobba med auktorisering då som man säger. Att man någon användare försöker komma åt någon annans resurs. Man kanske ändrar URL:en för att försöka smyga in bakvägen och komma in i applikationen på så vis. Det måste vi ju ha skydd emot. Och upptäcker vi det så skickar vi en 403 forbidden tillbaka som är mer baskar egentligen i sitt språk till klienten och talar om att ja, du kan mycket väl vara inloggad men den här resursen kommer du inte åt. Var snäll och inte anropa den här URL:en igen förrän du har gjort om din inloggning så att säga. Så det kan vara viktigt att känna till när vi hamnar i de situationerna där hur vi ska returnera olika saker och ting. Ja.
Jag tar bara sista punkten här, det är egentligen en repetition av det jag sa. Kom ihåg, lyckas vi logga in våra användare, se till att vi har någon möjlighet för dem att logga ut. Vi tittade på C-surf-attacken, va? Det är bra att kunna logga ut så att vi, när vi loggar in våra användare, så har vi ju pratat om det här med att sätta sessionskakor, va? Sessions och de delarna. Den måste vi ju kunna slå ihjäl sessionen så att säga. Tala om att nej, men nu har användaren loggat ut. Nu har den ingen session längre, så att vi liksom har koll på det där. Och som ni sa, så var ju ni noga med när ni jobbar med eller loggar in på tjänst att ni loggar ut hela tiden då, och det vet vi ju varför då. Så kom ihåg då att man bör kanske ha en /login och en /logout där man liksom bara tar emot den och på något sätt då förstör sessionen så att cookien inte gäller längre och redirecta till inloggningssidan eller vad man nu vill göra. Jätteviktigt att komma ihåg så ni har en sån möjlighet. Ja, vi ska inte det. Börjar ni läsa i dokumentationen till den här bcrypt så är det ganska enkelt hur man hanterar det. Återigen i ljuse i modellen där, schemadelen. Här använder jag någonting, det jag egentligen sa då, att jag kan skapa methods eller funktioner som vi kan anropa på det här objektet, helt enkelt det här user-objektet. Så jag kan haka på massa funktioner som jag vill göra tillgänglig för det där. Till exempel en funktion som heter compare password som man skulle kunna använda då när en användare försöker logga in på något vis och kunna anropa i det här fallet. Och då har vi ett candidate password, alltså det som användaren försöker logga in med. Först så har vi ju naturligtvis kontrollerat att användarnamnet eller e-posten överhuvudtaget finns i systemet, så vi avbryter om vi inte hittar den där. Men i andra steget så kollar vi lösenordet. Så vi har det som användaren försöker logga in med. Och vi kan använda bcrypt compare. För det är ju sättet vi får göra. Vi får låta bcrypt återigen hasha dem båda två och jämföra dem. Och bcrypt sköter det här med saltet åt oss. För den har... den har bakat in det egentligen i den sparade hashen som finns i databasen och kan utifrån det läsa och hantera det. Så vi behöver inte tänka speciellt mycket på saltningen i det här fallet, utan det finns där. Men bcrypt sköter det med den här comparen och hjälper oss. Läs på lite om den så tror jag inte att det är några problem där. Jag märker ju att tiden gick åt fanders totalt, så vi får väl återkomma lite på torsdag. Det var skönt att ha den här peer instruction också, så ta lite grejer där. Men man kan ju fundera lite på hur ni använder era lösenord på olika tjänster under tiden. Vi kommer nog prata lite mer om det på peer instruction-delen. Jag återkommer till det där. Jag hade tänkt prata om HTTPS också, men det kan vi faktiskt vänta till lite, så tar vi det. Det är inte så mycket, men vi får återkomma med det. Nästa gång så kommer vi in i nästa del i kursen där vi kommer prata lite real-time applikation. Hur kan vi skriva en server som jobbar med WebSocket och vad kan vi göra för olika intressanta grejer där? Helt enkelt serverpush och sådana saker. Kanske lite mer saker, så det kommer bli nästa föreläsning. Tack för idag. Vi återkommer som sagt på torsdag, så tar vi lite teori då och lite vanliga peer instruction frågor på egentligen det jag har hunnit ta upp, de här två föreläsningarna och lite de resurserna som finns där, så ni kollar upp dem och så syns vi då. Hej hopp!